God eftermiddag kära bokbransch och hjärtligt välkomna ska ni vara till boken 2016 här på Nalen. Nalen, detta syndens näste. Här har det spelats jazzmusik. Här har man druckit vermic och käkat läckerål. Och sen lyckligtvis så slog pendeln över, vi har läst på här, förläggarföreningen och jag. 1967 så tog Levi Petrus stiftelsen över det här bygget och ägnade sig åt själavård under 3 decennier. Och då tänker jag så här, den här svängningen mellan synd och själavård, kan vi inte säga att nu när boken intar de här lokalerna så har vi liksom hittat den perfekta balanspunkten mellan dessa två ytterligheter, boken 2016. Plats för skratt. Vad tycker ni om den melodiradioövergången? Vi ska prata om försäljning idag och jag ska inte prata så mycket, jag ska mest fråga. Per Strömbäck heter jag förresten, jättekul att vara här. Ännu roligare att ni är här och kanske allra roligast att Kristina Linder och Mats Ahlström är här. Kan inte ni komma upp och vara med mig här på scenen? En stor applåd. Boken 2016. Ni står ju här tillsammans. Borde inte du vara sur på Mats för att han ska ha returrätter och kredittider och störtställ? Och Mats, borde inte du vara sur på Kristina för att förläggarna öppnar egna försäljningskanaler? Varför gör ni det här tillsammans? Nej, men det känns ju otroligt viktigt att vi kan göra det, och jag är väldigt glad över att vi gör det också. Jag tror den här branschen är inte större. Vi klarar liksom inte av att vara osams, och det här gäller att bara jobba tillsammans mot ett mål. Mycket böcker, stor försäljning, att liksom hålla läsningen igång och värna boken gentemot allting annat som människor vill syssla med på fritiden. Så dataspel och annat elände. Ja, mycket böcker, Mats. Mycket böcker. Ja, nej, men det är klart att vi ska hålla ihop. Det är bara när jag är bokhandlare och träffar förlagen som jag är sur och grinig. När jag är bokhandlarföreningen, då är jag jättepositiv och så här mot förläggareningen, speciellt då. Ja. Vad har du för förväntningar? Jag tycker att jag är en sån här, jag är ekonom som har hamnat som bokhandlare mycket därför att jag gillar böckerna. Men alltså, jag har en grundinställning. Man måste veta vad man håller på med. Annars går det ju inte. Veta, det är liksom som orientering. Man måste veta hur går det, var i skogen befinner jag mig. Och det här är grunden. Vi måste liksom veta hur det går, vad är det vi gör, vad får det för resultat. Det är jätteviktigt att hålla koll på omvärlden. Kristina, vad har du för... Nej, men jag håller med. Det är självklart att det är jätteviktigt. Men jag tror också faktiskt det är viktigt att vi ses och träffas. Att det händer någonting i rummet också när alla de här små samtalen som sätts igång. Men för att kunna fatta kloka beslut är det bra att ha en bra faktagrund att stå på. Och vi ska alldeles strax få ta del av den faktagrunden. Men jag tror inte att vår analytiker Erik Wikberg tar illa upp om vi konstaterar att om ni redan nu har konstaterat, om ni har följt nyhetsflödet nu på morgonen, så har ni kunnat se att det är goda nyheter för bokmarknaden som finns i Erik Wikbergs rapport. 3,2%, Kristina. Är det en glädjens dag vi firar här i syndens näste? Jo, absolut. Nej, men det är ju jätteroligt att efter många års liksom fallande försäljning att vi kan se att 2014 var ju lite, i alla fall plana ut, och nu lite bättre. Så vi hoppas och tror att det här är ett efterlängtat trendbrott. Mats? Jag kan till och med säga att vi har 3 stycken saker att fira. Att bokförsäljningen ökar, att den fysiska bokhandeln ökar för 2 året i rad och att barn- och ungdomsböckerna ökar. Men det får vi reda på lite mer om senare. Tack så hemskt mycket. Alla de sakerna ska vi borra djupare i alldeles strax. Och sen ska vi träffa er igen på slutet av dagen, så ska ni sammanfatta, utvärdera och sätta betyg och sånt där som är populärt. Tack!